God morgon! Underbart, vi är på väg alla. Säg, vi är på väg. Vi är på väg. Och vi har varit på väg en stund här på morgonen. Vi har tränat lite, vi har gått hit och vi har gått ner för här. Men vem är det som går med oss alla dagar? Jesus! Vem går med oss? Jesus! Och det här är sanningen. För oss allihopa, stor som liten och mitt emellan. Vi har haft Camp Jesus. Säg Camp Jesus. Camp Jesus. Är ni redo? Är ni redo? What about you? Ja, alltså, de har varit alltid redo. De har gått upp på morgonen klockan 8. Och någon sa till sin mamma, mamma eller pappa eller någonting, både och kanske var, att vi får ingen frukost förrän vi har haft en andakt med Jesus. Ja, ni skrattar. This is fact. Det här är fakta. Vi bestämde oss för, eftersom Gud sa till oss, vilket jag tror verkligen var från Gud, att barnen skulle få ha en stund med Jesus stilla innan allting kör igång. För ni vet också hur det är. Det går i ett och det är musik och det är lek och det är kullerbytta och allt möjligt. Lena, berätta lite. Ja, vi har alltså haft en stilla stund varje morgon. Och alla barnen har fått en liten bok. Och så har de fått gått och satt sig på en egen plats alldeles själv. Och så har de fått suttit en kvart, 20 minuter och lyssnat. Vi har sagt att de ska sitta och be. Och lyssna. Och så har de fått skriva ner då vad de har kommit att tänka på. Och vi vill liksom inspirera barnen att ta en liten stund själv med bön. Och när man ska lyssna, vad behöver man ha då? Barn. Öron. Såna här. Men det är ju så här, om man ska höra vad Gud säger, då kanske inte det bara räcker med att man har de här. Man måste ha öran inom sig. Det finns också ett inre öra där Gud kan tala. Och då måste man ge honom lite chansen ibland. Ni vet, vi vuxna, vi kan ju gärna tänka så här att ja, nu måste jag skärpa till mig och nu måste jag få ordning på mitt böneliv. Men jag tror faktiskt att vi ska tänka så här, att Gud, han vill umgås med mig. Han längtar efter mig. Han vill att jag ska sitta med honom en liten stund. Och då vill han tala med mig. Och det är det vi liksom har velat träna barnen och inspirera dem till. Och vi har bett. När vi satt vid lägerelden på morgonen så kom det ena böneämnet efter det andra. Och de bad för släktingar och de bad för mammor och pappor. Och de bad för alla möjliga saker, kan vi säga. Alla möjliga, eller hur? En dag när vi satt och bad för en mamma som hade ont, så kommer mamma gående utan att veta om att vi bad för henne. Och då sa jag till henne, men nu kommer det precis lägligt. Och det var alldeles tyst i lägret. Och då sa jag så här, nu kan ju vi be för dig. För ditt barn har lagt fram det som böneämne. Tror ni de tänkte, nej vi ber inte. Vi sitter så skönt här vid elden och tittar på lågorna och drömmer oss bort hur väckelsen skulle kunna vara eller något sånt. Ja, ni kanske kan känna igen er, det var lite så. Ja, men i vilket fall som helst så, pang på rödbetan, säg pang på rödbetan. Pang på rödbetan. Ja, så gick de fram, mamma fick stå där, de la händerna på henne och de bad. Och vad hände? Kommer ni ihåg vad som hände? Hon kunde lyfta på armen, hon hade så ont och hade varit sjuk i några veckor där och haft ont i nacken, kunde inte röra sig. Hon kunde lyfta på armen. Ja, vad hörde jag? Barn ber, går direkt till himmelen. De är sanna, de är ärliga, de inga krusiduller, det är bara kör på. Ja, sen var det någonting mer vi bad för som fixade sig. Ljudanläggningen, ja just det. Den kom så småningom, men vi bad den skulle komma just den kvällen. Och så kom den. Och en hade ramlat och fått en stukning i handen.
Och de bad för henne och hon blev bra på en gång. Säg på en gång. Alltså det här är inte vilka gulleplutternissar som helst. Det här är levande Jesusbarn som har gåvor som de använder, som vi måste bereda utrymme för. Ja, det är en liten predikan också förstås det här. Jag kan inte hålla tyst. Ett bibelord som jag vill ge er barn och er vuxna. Jag måste förenkla det lite för att barn förstår inte vad vi säger ibland. Och Bibelns språk kan vara lite svårt. Så nu, är ni redo? Alltid redo! What about you? Alltid redo! Varsågod och stå upp. Okej, lyssna noga. Vem säger så här? Jag samarbetar med er vilja så att min vilja sker. Är det du som säger det? Ja, ja, det kan man ju säga. Ja, men det är lite fritt tolkat tycker jag. Vem säger så? Alltså, när ni får tankar, så här bra tankar, att hjälpa någon, att kanske be för någon, eller något i den stilen. Säg något i den stilen. Då ska ni veta att det är Jesus som ger er de tankarna. För han vill att andra människor ska lära känna honom genom er. Då säger ni mig, efter mig, genom mig. Ska andra människor få lära känna Jesus. För han är min bästa. Ja, var ni med på det? Ja, varsågod och sitt då. Ni måste ju vila er lite. Nu ska vi sjunga. Jesus är min vän. Oh, vad det känns. Det är nummer 1 på CD:n, ja. Och så är det mycket musik och ni får gärna klappa händerna. Sen när ni har lärt er rörelserna så kan ni göra dem också, men då måste ni stå, men ni får välja själva. Ja. Okej. Jesus är den här vännen för oss allihopa. Och vi kan inte vara tyst om det där. Och det ska synas i inte bara munnen. Ni vet att leva Kristus är en sak. Att tala Kristus är en annan sak. Så om vi dansar så sprittrar ju hela kroppen. För han bor ju i hela mig, eller? Ja, det var lite tveksamt. Ja, men det kan jag tala om för er. Om inte han bodde i mig, då skulle inte jag stå här idag. Och han bor i de här barnen. Och när de går fram så är det inte bara de som går fram utan Jesus i dem går fram. Den helige ande i dem går fram. Och behöver ni vara rädda? Nej.
För vem är med er? Jesus. Är han med er ibland eller alltid? Alltid. Jaha, oj, oj, oj. Det här är krut, förstår ni? Alltid. Det finns inget mellanting. Ni barn och ni vuxna, ni måste våga tro på att Jesus vill använda er. Bra. En gång till. Alltid. Ja, nu måste jag se här så jag inte tappar tråden. Och så säger Jesus så här. Nu kallar jag er mina. Vad sa ni? Det börjar, vänta, vänta, det börjar på vi och slutar på änner. Vad blir det? Änner! Ja. Nu varsågod och stå upp igen. Det är morgongymnastik om ni bara visste. Då gör vi så här. Vi lyfter ena handen. Och så lägger vi den ena handen som vi har lyft på huvudet. Och så tänker vi så här. Nu är Jesus här för att välsigna mig. Okej, okay. Det här är ingen lek. Det här är en välsignelsestund. Jesus är här för att välsigna er barn och välsigna er vuxna. Och så ber vi, och vi brukar repetera efter våra böner, och det får ni vuxna hänga på också. Tack Jesus. Att jag får vara din vän. Tack Jesus att du är min vän. Du bryr dig om mig. Du tröttnar inte på mig. Du ser mig alltid. Och du tänker. Vilken underbar vän. Ja Jesus. Du njuter av att göra mig gott. Så Jesus, jag vill bara tala om. Jag älskar dig. Amen. Varsågod och sitt. Nu är det så att nu säger jag bara en sak. Jag säger dans. Och då vet de vilka som ska dansa här. Då kan vi göra så att vi ni orkar stå, va? Är ni redo? Alltid redo! Ja.
nästan ont i hjärtat. Nu ska man åka härifrån. Vi tror att det har såtts frön in i barnens liv under de här dagarna. Vi tror också att Gud är den som vattnar de fröna. Och de kommer växa upp och bli stora, stora som vi. Men inte bara stora i sin tjänst, utan stora i kärlek till Jesus. Vi har pratat om mission, vi har pratat om att bli lik Paulus. Det kan innebära att man får göra uppdrag som man inte har tänkt sig. Vi har pratat om att vara villig att höra Guds röst, att gå på det Gud säger, i smått som stort. Lena, kom här. Du hade någon sån här vittnesbörd. Det var något barn som berättade om en syn som hon hade fått. Är det okej, barnet? Ja. Vi sa det, jag tror det var första mötet, så sa vi att nu blundar vi och så tänker vi på Jesus. Så kanske att han talar på något sätt. Och då var det en tjej sen som kom och sa att när vi har blundade, då såg jag en ängel och så såg jag att han stod och höll i ett kors. Och det skrev hon på vårt böneplank som vi hade sen. Tycker jag var bra. Ja, vi har änglar som vakar över oss. Och vi hade änglar i tälten också, vill jag lova. Ja, många sådana. Vi låg i militärtält. Kan ni säga militärtält? Hallå, man säger hardship for Jesus. Det har de här barnen haft. De har legat på, en del har legat på liggunderlag och de har sovit som stockar. Ja, det kan ha varit svårt att somna in ibland. För det är intressant med ficklampor, så det är intressant att prata. Men barn, ni som har sovit tält, har ni sovit ganska bra? Det är blandat ibland. Lena, har du sovit bra? Mjau. Vissa nätter och andra nätter sämre. Men jag är så tacksam. Igår när jag var här på nattmötet så satt jag och tänkte, hjälp om det här regnet hade kommit på oss. Det började regna lite när vi satt upp tälten. Sen har det inte regnat någonting, inte förrän igår när de var borta. Det tycker jag är tack till Gud. Värt tack. Ja, ära var Jesus. Nu ska vi ta och alldeles strax avsluta och vi ska sjunga, ni vet den där sången där man dansar lite. Och de som var dansare med Alexandra, ni kommer fram och ställer er här framme. Nu ska vi ha lite afrikansk musik. Alexandra, jag kan hjälpa dig. Kom, kom, vi står här nere. Kom, så ska vi stå här framme. Ja, låt de minsta komma till mig, säger Jesus. Så du får stå här. Ja, bra. Ni får gärna sjunga med och ni får gärna klappa händerna. Och ni får gärna stå upp. Det är ganska bra för blodcirkulationen att röra på sig. Om man bara gör så här, hjälper till. Och om man vill stå upp och kan göra det, så kan man göra det. Då kommer man igång till det övriga mötet. Oh,
Gud är stor. Han är underbar. Vi blundar igen. Och så knäpper vi våra händer. Och ni också alltså. Jesus, tack för att det är liv att tillhöra dig. Tack för att nu lever vi i dig och tillsammans med dig. Och Herre, du ser alla de här juvelerna som står här framme. Du känner dem vid namn, du har räknat varenda hårstrå på deras huvud. Du vet ögonfärg, du vet tankar, du vet problem de tänker på. Du känner dem in i minsta detalj. Och nu omfamnar du dem och drar dem tätt in till ditt hjärta så de kan höra dina hjärtslag och känna värmen ifrån dig. Så när de går ut, vart de än hamnar i världen, så får de känna Jesus Kristus bor i mig, hjälper mig och leder mig på rätta vägar för hans eget namns skull. Amen. Amen. Ja, nu är det färdigt. Nu är vi helt färdiga. Nej, jag bara skojar. Det var bara skämt. Ja, ska vi gå eller ska vi stå? Eller ska vi? Ja, vänta. Jag vill säga någonting här. Visst är detta fantastiskt. Lena och Eva, de har lagt ner jättemycket arbete på att ha den här veckan. Och alla andra medarbetare som de har haft. Hörrni, vi vill utbringa ett riktigt från djupet av vårt hjärta ett tack. Tack för det ni har gjort för barnen och för oss. För vad ni har fått vara med och plantera in i de här barnens hjärtan. Jag tycker att vi står upp och ger en riktigt kraftig applåd. Förmån att ta hand om de här juvelerna. Alltså någon frågar, hur orkar ni? Ja, bra fråga, nästa fråga. Men faktum är att det här, när man får vara med levande, de här ungdomarna och juvelerna är levande, då blir man levande själv. Ni förstår att det är som en skatt som vi får ta hand om. Och ibland lyckas vi mer eller mindre, men ofta så går det igenom. Säg, går det igenom. Ja. Nu tänker vi gå ut härifrån och vi vill att ni ska vara välsignade. Så vi räcker välsignelsehanden ut över er. Var välsignade. Låt den heliga ande få bara strömma genom er den här dagen, den här morgonen och för alltid. Och föräldrar, ni som har de här juvelerna, ni är berikade med en skatt. Och den skatten får ni vårda och ni får hjälp ovanifrån och ni kommer få tillbaka. Sedan nästa år får vi väl se. Jag vet inte. Får vi komma tillbaka? Ja! Det är bäst att fråga. Vad säger du, Kurt? Välkommen Eva tillbaka. Nu har vi väl välsignelsen. Det är bra. Nummer 5. Just det. Yes. Går in i lovsång så vill jag bara säga först ett varmt välkommen. Jag sa inte det förut och det var min beräkning, det var inte att jag glömde det.
Men känn er riktigt, riktigt välkommen till den här förmiddagens gudstjänsten. Nu gör vi så att vi sjunger lovsång och så är vi inför Herren. Och vi bara välkomnar Jesus in i våra hjärtan. Ska vi ställa oss upp allesammans och sträcka våra händer till Jesus. Sjunga, vi är här för att prisa ditt namn. Vi är här för att prisa ditt namn. Du är Herre över himmel och jord. Med vår sång vill vi upphöja ditt namn. Du är Herre över himmel och jord. Vi är här för att prisa ditt namn. Du är Herre över himmel och jord. Med vår sång vill vi upphöja ditt namn. Du är Herre över himmel och jord. Vi vill lyfta våra händer. Vi vill böja våra knän. Du är Alfa och Omega, den levande.
Sång som verkligen gäller Kurt. Den heter Att lämna allt och följa dig. Det är så att det är inte många som alltid gör det, men Kurt är i alla fall en sång som ni vet, och det står även i hans bok, att lämna allt och följa dig kan kosta mig mitt liv, men du ger mig mycket mera. Och det är så att även jag tror även Kurt har upplevt att Gud ger mycket mycket mera än vad någonsin världen någonsin kunnat ge. Därför att lämna allt och följa Jesus, det är verkligen någonting värt. Hörde inga röster, allt blev lugnt och tyst. När han såg på mig och sa, jag är ljus och glädje, jag är kamp, jag är strid. Tänk på vad jag säger dig. Att lämna allt och följa dig kan kosta dig ditt liv. Men jag ger dig mycket mera. Att gå din mera.
Prisa vare Herren. Tycker att vi ska stå upp allesammans och sjunga den här gamla kören som Pelle Karlsson skrev, namnet Jesus. Vi bara tackar dig och prisar dig för din underbara närvaro denna förmiddag. Vi bara tackar dig och prisar dig för att din heliga ande bara vilar över oss här idag. Vi bara tackar dig, Fader, i Jesu namn, för att du möter med människor som har behov. Tackar dig för att du är frälsa, tackar att du är hela, tackar att du blir fria, tackar att du förnyar, tackar att du lyfter. Ja, vi bara tackar dig, Fader, i Jesu namn, för att du gör någonting underbart även i våra dagar, Gud. Tackar dig för att din heliga ande bryter fram. Tackar dig, Fader, för att vi får uppleva väckelse. Ja, Fader, vi lovar dig och prisar dig för att vi får vara med i den apostoliska tid då du själv uppenbarar dig bland oss. Ja, vi lovar dig, vi ärar dig för att du är densamme. Prisat vare ditt underbara namn. Amen, amen. Halleluja. Varsågod, sitt. Halleluja. Ja, det är en stor glädje för oss att få vara med om ännu en konferens på den här platsen. Och Herren har varit så god emot oss under veckan. Vi har redan upplevt så många starka möten och vi har fått se Herren göra under bland oss. Människor har blivit frälsta och sjuka har blivit helade. Och vi ger Herren äran för allt det underbara som han har gjort. Och vi tror att vi står inför en tid, vi står inför ett klimax, vi står i en final då Herren ska upprätta sitt verk och sin församling och vi ska på nytt få uppleva hans härlighet. Tycker det starkaste är att få uppleva Guds närvaro och hans härlighet. Det har alltid varit en längtan i mitt hjärta, om jag varit på missionsfältet eller om jag varit här hemma, att få uppleva Guds påtagliga närvaro. Jag är inte nöjd med att bara ta möten eller att liksom dra igenom ett program, men jag vill se hans härlighet, precis som Moses sa. Och den här förmiddagen ska vi bara få se hans härlighet ibland oss. Människor ska få uppleva honom som är uppståndelsen och livet. Det är så många människor som är betryckta, det är så många människor som har problem, det är så många människor som upplever hopplöshet i vår tid, och det är endast Jesus som kan förvandla människors liv, och därför vill vi bara upphöja honom och prisa honom här idag.
Ja, det är underbart att få vara med och se vad Herren gör. Och jag har fått vara med nu över 35 år och fått vandra med Gud och se hans härliga gärningar i många olika länder. Och jag tänkte bara på en liten vers här idag från Johannes evangeliet, den 15 kapitlet och den 16 versen. Där Jesus säger, I haven icke utvalt mig, utan jag har utvalt eder. Och jag har bestämt om eder att i skolan gå stad och bära frukt. Sådan frukt som blev beståndande. Och det har verkligen varit en längtan att få se en bestående frukt. Och jag har ju berättat här tidigare hur vi var ute i Kenya nu i början på året. Och vi fick vara med om underbara möten över hela Östafrika. Det var ju så att jag firade min 60-årsdag, det kan ni väl inte tro va? Men det var så att jag firade min 60-årsdag där ute. Och vi hade möten i Mombasa, Nairobi, Migori, Komotobo, ända ner till Mwanza i Tanzania. Överallt samlades skaror utav människor. Och jag fick se att det hade blivit en bestående frukt efter alla dessa år. Och vi hade möten då Guds ande, Guds härlighet kom ner så starkt. Så att människor bara upplevde vidrörande frälsning, helande. Och Gud bara stadfäste sitt ord. Samtidigt blir det mycket firande. Det blir mycket tårtor, afrikanska tårtor. Kanske lite mer hårda än våra tårtor. Men det var underbart. Och du vet, jag har en sån speciell sed i Afrika. Att när man ska skära en tårta. Du vet, min fru var med också. Det måste jag ju nämna. Min fru Ingrid, hon säger, du glömmer bort mig jämt. Hon var också med. Jag vet inte om hon är här idag. Och då är det så att jag skulle mata henne med en tårtbit och hon skulle mata mig med en tårtbit. Och då jublade afrikanerna, det tyckte det var härligt. Ja, det är underbart att få se bestående frukt efter dessa år ute på missionsfälten. Och jag bara tackar Herren och ger honom all äran idag. För mig så begynte det inte med religion. Jag var faktiskt inte intresserad utav religion. Man försökte omvända mig till den kristna religionen, men det gick inte. Man gjorde sitt bästa. Men för mig så var det en person som förvandlade mitt liv. Jag är så tacksam för att jag mötte honom. Jag fick uppleva hans härlighet och hans underkraft. Och det skedde i ett väckelsemöte i Jönköping på Rigoletto i Folkets hus. Där man var samlad till väckelsemöte 1963. Det var kanske 700-800 människor samlade. Det var en väldig väckelsevind från himmelen. Det var dopförrättning. Jag kommer ihåg en hel rad med människor som skulle döpas till Kristus. Och där satt jag ofrälst. Och så plötsligt drabbades jag utav Gud. Jag brukar säga, Gud tog mig med överraskning. Och det var nog det enda sättet för Gud att få mig frälst. Därför jag var ganska så hård, ganska så tuff. Ni som har läst boken vet att jag redan som en tonåring begav mig iväg med en kompis. Och vi försökte att ta oss ner till Frankrike. Vi skulle ta värvning vid Främlingslegionen. Vi tog oss över tyska gränsen utan pass. Bara gick rätt ut. Och det var på höstsidan. Det var mörkt. Och vi bara marscherade över moras och taggtråd och allt vad det var. Och kom över till Tyskland. Vi lyftade ner till Hamburg. Och där så slog vi lite runt. Och sen skulle vi fortsätta söderut. Och vi började vandra på autobahn söder om Hamburg. Men det fanns en mor och en far som bad hemma. Och jag tackar Gud för min mor och min far. De gav aldrig upp. Och min mor speciellt var en bönekrigare. Hon kämpade och hon bad att den förlorade sonen skulle bli frälst. Så jag hade en son med där nere på autobahn. Och det blir allt tuffare. Jag kommer ihåg en natten då vi sov under en vägbro. Det hade regnat hela natten. Jag var genomblöt. Och jag hade sån här slamkrypare, du vet, det var en slags filtsko som man hade förr i tiden. Det var alldeles genomsura och mina fötter ömmade, de var alldeles svullna. Och varje fotsteg brände som eld. Då tänkte jag, nu åker jag inte längre, jag går tillbaka till Hamburg. Men min kompis sa, jag ska fortsätta. Han var lite mer vältränad, han var simmare. Så han fortsatte söderut. Jag vände tillbaka mot Hamburg.
Och så kom jag så småningom till Hauptbahnhof, centralstationen. Jag hade inga pengar, jag var hungrig. Och där satt jag och somnade. Och så kom den man och väckte mig. Och började samtala med mig, bjöd på en varm soppa. Och var vänlig och sa, du kan följa med mig. Och det var en civil polis. Han tog mig direkt till polisstation. Och så blev det en vecka på någon slags ungdomsfängelse. Och så blev jag hemskickad. Det var nog mosbönen. Men det fanns en längtan i mitt hjärta ut. Jag brukar säga att det var nog missionskallelsen som fanns där inne. Jag ville ut till andra länder. Redan då kände jag att Sverige var lite för trångt för mig. Och jag skulle få uppleva äventyr ut i andra länder. Men det handlade inte om främlingslegionen. Jag tog värvning vid en annan legion. Och det var Jesuslegionen. Halleluja! Prisat vare Herren. Halleluja. Och så kom den här söndagen då jag hamnade på väckelsemötet. Och Herren talade till mig. Herren blev mig övermäktig. När en norsk evangelist kom ner till mig och frågade, ska du bli frälst? Svarade jag ja på en gång. Och jag marscherade fram, böjde mina knän. Och till min stora förvåning fick jag se tårar droppa ner på bänken. Jag hade inte gråtit på många år. Jag var stentuff. Men då smalt det hårda hjärtat. Gud förvandlade hela mitt liv. En och en halv vecka senare döpte Gud mig i den heliga ande och eld. Och jag fick uppleva ett nytt tungomål. Och jag levde som ett rus. Gud han fick tag i mig. Han hann ifatt mig. Jesus sa, i haven icke utvalt mig, utan jag har utvalt er. Han utvalde mig, han fann mig. Halleluja, han förvandlade mig. Han fyllde mig med den heliga ande. Och så fick jag börja vandra med honom. Och bara kanske något år därefter blev det klart för mig att Gud ville att jag skulle resa ut med evangelium. Jag började evangelisera nere i Jönköping. Jag försökte att vinna alkoholister och jag kämpade på. Och jag började vittna om Jesus. Men jag förstod att Gud hade något speciellt för mig. Och plötsligt i ett möte så kom Guds ande över mig på ett sånt här starkt och mäktigt sätt. Och jag fick se en vision. Jag fick se en stor skara människor. Men alla hade svarta ansikten, mörkhyade människor. Och jag såg mig själv stå där och predika för dessa. Och jag undrade, vad är detta för någonting? Men jag förstod ändå att Gud hade kallat mig att gå ut och predika evangelium. Senare vid ett annat tillfälle i mitt föräldrahem så plötsligt kom Guds ande över mig igen. Och jag fick se Afrikas karta i ett ljus. Och jag förstod att Gud hade kallat mig till Afrika. Och några år därefter, när Ove och jag kom ut som evangelister och vi kom upp till Hälsingland, så kom Daniels pappa på besök, Bengt Sund. Och han talade om Afrika. Han hade börjat ett missionsarbete i sydvästra Kenya. Och när han talade om det här arbetet och om kallelsen ut i Afrika, så tändes elden. Jag kände, det var ju detta som Gud visade mig. Det var det här som Gud hade tänkt för mig. Och bara något år senare fick jag tillfälle att resa ner och besöka Bengt. Och det lilla arbete han hade begynt i sydvästra Kenya. Och när jag satte mina fötter på Kenyas jord så bara kände jag att detta var det som Gud visade mig. Och när vi reste runt och hade möte ända ner från bushen i Korea, ända över hela Kenya ner till Mombasa, så var jag som fisken i vattnet. Jag började predika på engelska på en gång. Och jag bad till Gud för sjuka. Jag bad till Gud för människor till frälsning. Jag fick vara med och döpa människor i Migori River. Och du må tro att jag var entusiastisk. Det är underbart att få vara i Guds vilja. Underbart att få tjäna Herren. Halleluja. Men det begynte med att jag mötte Jesus. Och Paulus säger, men han i Galaterbrevet kapitel 1, vers 15 och 16. Men han som utvalde mig redan i moderlivet och som kallade mig genom sin nåd beslöt att uppenbara sin son i mig för att jag skulle predika evangelium om honom bland hedningarna.
Ja, det var han som kallade mig. Han uppenbarade sig för mig. Jag fick uppleva verkligheten av att Jesus hade dött för mina synder och att han hade uppstått igen. Jag fick uppleva hans gudomliga mirakelkraft i mitt liv. Och detta ledde mig in i en tjänst i Guds rike som sträckte sig ner till Afrika och senare till många andra länder. Och när jag tänker på den här tjänsten så är det bara nåd. Och när du läser boken så förstår du Pauli ord. Det som ingenting var utvalde Gud. Ja, det som var föraktat och det som, ja, som räknades som inte till den här världen utvalde Gud. Tänk vilken nåd. Halleluja. Vi hörde en predikan om nåd. Och jag har inte hört någon måla ut det som Johannes Amritz. Jag häpnade. Han förde oss till nådens galleri. Och det hängde Kalle och det hängde flera i nådens galleri. Och jag tror nog att jag hänger i nådens galleri också. Det var bara på grund av Guds nåd att han kallade en pojke ifrån mörkaste Småland som hade försökt att fly ifrån Gud. Jag gjorde mitt allra bästa, men han hann i fatt mig. Jag fick möta honom. Han uppenbarade sig för mig. Och du vet, den som har upplevt Jesus är inte nöjd med någon religion längre. Inte ens den kristna religionen. Det finns mycket kristen religion i vårt land, men vi behöver få uppleva Jesus på nytt. Vi behöver få uppleva hans verklighet på nytt. Mina kära vänner, Jesus är densamme. Och jag tror att människor här idag ska få göra Jesus möte. Du kanske har kommit hit trött, uppgiven, nedslagen, sjuk. Du har mött besvikelse. Men du ska få göra ett möte med Jesus. Och när du får en blick på honom så ljusnar det. När du får uppleva honom så får du ny kraft in i dina ben. När du får uppleva hans underbara ström och kraft så får du ny spänst i dina steg. Och det behövs en ny spänst i svensk kristenhet. Allt för länge har vi släpat fram. Det har varit så tungt och det har varit mycket utav ack och ve. Och det är så kampigt, det är så jobbigt, det är så besvärligt. Men mina kära vänner, Jesus kommer på nytt. Vi ska uppleva honom på nytt. Han ska komma med sin ande och sin kraft. Så har vi fått uppleva att vi blir entusiasmerade på nytt att tjäna honom. Paulus talar om att det var Guds nåd som var verksam i honom. Och det är verkligen så att det är bara Guds nåd som är verksam med oss. Han säger i Efesierbrevet kapitel 3, vers 8. Jag, den ringaste bland alla de heliga, har fått denna nåd att bland hedningarna predika evangeliet om Kristi outgrundliga rikedom. Tänk, han säger, jag, den ringaste bland alla de heliga. Han kunde ha berömt så många ting. Han var ju välutbildad. Han var ju farisé. Han hade många mänskliga förutsättningar för att lyckas i vårt samhälle. Men så mötte han Jesus på vägen till Damaskus. Där begynte med ett Jesusmöte för Paulus. Det var då han blev förvandlad ifrån farisén Saulus till aposteln Paulus. Halleluja! Och det behövs ett Jesusmöte för att vi ska bli förvandlade på ett sådant sätt att vi kan tjäna Gud som han har tänkt sig. Det går inte genom egna ansträngningar, det går inte genom mänsklig förmåga, det går inte genom egna prestationer, men det är endast genom hans nåd verksam i oss som vi kan utföra verket. Paulus säger vidare i Efesierbrevet kapitel 4, vers 7. Men åt var och en av oss gavs nåden allt efter dens gåva som Kristus utmätte. Jag vill att ni ska säga var och en. Halleluja. Tänk att var och en har fått uppleva nåden till tjänst. Gud har inte tänkt att någon bara liksom ska sitta passiv. Och jag kan inte fatta det här, att det har blivit så mycket passivitet. Därför när jag mötte Jesus, när jag fick uppleva hans nåd, så var det någonting som började pulsera där inne. Jag kunde inte vara passiv.
Men den nåd som verkade i mig gjorde att jag begynte att vittna ganska snart. Och rätt vad det var så var jag uppe och predikade. Och sen for jag ut ifrån Jönköping ner till olika städer. Vi får till Värnamo, vi får upp till Falköping och vi får bort till Göteborg. Och vi vittnade och vi predikade om Jesus. Det var hans nåd som började verka i mig. Och jag önskar att Guds nåd skulle få börja verka dig så att du skulle komma i tjänst i Guds rike. Och när det gäller tjänsten och uppgiften så är det ingenting vi själva kan berömma oss av. När jag tänker tillbaka på vad Gud har gjort så ser jag att det är bara nåd. Jag blev så gripen vid tillfälle då vi hade Smålandskonferensen i Doestorp. Och min pappa levde då. Och så kom han till mig en dag och sa: Kurt, jag vill visa dig någonting. Det här finns i boken. Och han tog mig ut i skogen. Och så kom vi till en glänta i skogen. Och där fick jag se ett gammalt spett som stod nedkört i marken. Och så sa min pappa att jag fick sån nöd för dig en dag när jag var ute och högg här i skogen. Jag bodde då i Malmö, jag studerade där nere. Och det var resor till Köpenhamn och det gick ganska vilt till. Men pappa fick nöd för mig. Han böjde sina knän i skogsgläntan och så började han ropa till Gud för den förlorade sonen. Och när han ropade och bad till Gud så plötsligt fick han en visshet om att Gud skulle frälsa mig. Så om du är en pappa eller en mamma här som har ofrälsta barn, ge aldrig upp. Fortsätt att be. Gud svarar på bön. Och så tittade han upp i skogsgläntan och då fick han se att skogsgläntan formades som ett kors. Och så såg han ett gammalt spett som låg där. Och han tog spettet och körde ner det i marken som ett minnesmärke på att Gud hade gett honom visshet om att jag skulle bli frälst. Och bara några år senare så kom jag hem och vi åkte på det här väckelsemötet i Jönköping. Och jag fick uppleva frälsning. Far och mor fick bönesvar. Gud ska svara på dina böner. Ge inte upp utan bara fortsätt så ska du få se hur Gud ska göra under. Prisat vara hans namn. Paulus säger i Romarbrevet 15 och 18: jag vågar inte tala om annat än det som Kristus har utfört genom mig för att hedningarna ska föras till lydnad genom ord och gärning, genom kraften i under och tecken, genom andens kraft. Så har jag från Jerusalem och runt omkring ända till Illyrien överallt predikat Kristi evangelium. Ja, Paulus, han vågade inte annat än bara tala om det som Kristus hade verkat genom honom. Sen jag tänker på arbetet i Östafrika som begynte där ute i börsen. När Bengt Sund och hans familj började röja börsen och började ha lite möte där. Och hur det sen började resa ut till Luo-folket och till Masaierna. När jag kom ner fanns det några församlingar runt omkring där nere. Där begynte ganska så ringa. Men nu när vi ser utvecklingen. Jag var ute i juni månad och jag träffade församlingar i Uganda. Jag var nere i Kenya. I Kenya arbetet växte till 1200 församlingar. I Uganda har det växt till 205 församlingar. Och vi har församlingar i Kongo, i Rwanda, i Tanzania. Och när jag ser det här så kan jag bara tala om vad Kristus har verkat genom mig. Vad Kristus har verkat genom missionärerna. Vad Kristus har verkat genom att vara infödda evangelister och pastorer. Och idag så vill jag säga det är han som all äran ska ha. Halleluja! Låt oss hylla Jesus. Låt oss hylla Jesus här idag. Prisat vara Herren. Halleluja. Halleluja. Och det är så viktigt i den här tiden att inte vi som kristna och som förkunnare liksom så blir så uppgivna så vi tycker ja, det är så svårt, det är så jobbigt och det ser så hopplöst ut. Så jag tror vi ger upp och lägger av. Vi får aldrig tänka så. Vi måste ständigt lyfta vår blick och då ser vi han finns där. Han är lika mäktig. Han är likadan idag som vi sjöng förr i tiden. Halleluja.
Och när man får se honom och uppleva honom, då bara erfar man i sitt hjärta, det kommer att gå till härlig seger. Vi ska få uppleva bara att det som han begynte en gång, då han kom till den här världen, då han gick omkring, gjorde gott och botade alla som var i djävulens våld. Det som han begynte då han förkunnade Guds ord och proklamerade Guds rike. Det som han begynte då han gick till Golgata kors och försonade oss genom sitt dyrbara blod. Det som begynte när han nedsteg till dödsriket och tog nycklarna för döden och dödsriket. Det som begynte när han uppstod igen på den tredje dagen och deklarerade att mig är given all makt i himmel och jord. Gå för den skull ut och predika evangelium för allt skapat. Halleluja. Och så står det att Herren verkade med dem och stadfäste ordet genom det tecken som åtföljde. Och mina kära vänner, Herren är med oss idag. Han verkar med oss idag. Han stadfäste ordet genom under och tecken. Jesus är densamme. Och den här vissheten behöver vi få tillbaka i våra hjärtan. Att Jesus är med oss. Han verkar med oss. Han gör under idag. Halleluja. Ora Shambrivenias. Prisat vare Herrens underbara namn. Jag vet inte om du är entusiastisk över Jesus, men jag är i alla fall entusiastisk över Jesus. Därför att jag upplever att han verkar mäktigt i mig. Hans ande verkar mäktigt i mig. Och jag önskar att hans ande skulle börja verka mäktigt i dig. Så du fick uppleva den här kraften som gör dig i stånd att komma i tjänst. Prisat vare Herrens namn. Halleluja. Det är väl underbart med Jesus. Åh, halleluja. Halleluja. Halleluja! Prisat vare Herren, halleluja. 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 Så jag kan inte orda om någonting annat än vad Kristus har verkat i mig. Nere i Koriastammen, i Loestammen, i Masai-stammen, i Maragoli-stammen, i Kikuyo-stammen. Vad Kristus har verkat i mig bort i Rwanda, bort i Indien och Filippinerna och andra länder som jag har besökt. Det är han som har verkat mäktigt i mig. Men när vi vågar gå i stad i hans namn och utföra det som han har kallat oss att göra, så är han med oss och han verkar genom oss. Han frälsar, han hela och han stadfäster ordet. Och vi ska på nytt få uppleva även i vårt land att vi får tillbaka det sanna evangeliet. Det är mycket evangelium som är så urvattnat så det är bara blask, religiös blaha. Käre gode Gud, stackars människor, hör jag på att säga. Vi måste få tillbaka det verkliga evangeliet. Vi måste få tillbaka den verkliga kraften som Herren sände. Han bjöd oss aldrig att gå stad i vår egen kraft. Han bjöd oss aldrig att gå stad med våra egna program. Han bjöd oss aldrig att gå stad och utföra vissa ceremonier och ritualer. Men han sa, när den heliga ande kommer över er ska ni undfå kraft till att bliva mina vittnen. Halleluja. Och jag upplever här på förmiddagen att Herrens ande är över mig till han oss mot mig. Till att förkunna glädjens budskap för de fattiga, frihet för de fångna, syn för de blinda. Ja, till att giva de förtryckta frihet och förkunna ett nådens år från Herren. Halleluja, halleluja. Halleluja. Oh, halleluja. Oh, halleluja. Oh, det är så underbart med Guds ande och Guds kraft. Halleluja. Allt förmår jag honom som ger mig kraften. Halleluja. Ära vare Jesus. Halleluja. Ja, det här är ett Jesus-möte. Det här är ett helig andes-möte. Halleluja, det här är ett möte då vi ska uppleva hans underbara kraft. Hans kraft som mäktigt verkar i mig. Hans kraft som mäktigt verkar i dig. Halleluja, ska du säga hans kraft verkar mäktigt i mig. Ska vi säga det? Hans kraft verkar mäktigt i mig. Halleluja! Halleluja! Prisa vår Herren. Halleluja. Och jag tycker det är så underbart att uppleva i Sverige att vi har riktiga Afrikamöten. I alla fall när jag och Karl Appelfeldt predikar så blir det Afrikamöten. Halleluja. Halleluja. Jag har aldrig kunnat anpassa mig till den svenska stilen. Jag passade kanske bättre i Afrika. Halleluja. Halleluja.
Åh, Guds ande här, Guds kraft här. Halleluja. Prisa vare Herren. Halleluja, halleluja. Åh, halleluja. Åh, det är så underbart med Jesus. Och det är så underbart med hans evangelium. Evangelium som är en Guds kraft. Och jag blygs inte för evangelium. Därför att det är en Guds kraft till frälsning. Det är en Guds kraft till helande. Det är en Guds kraft till befrielse. Det är en Guds kraft till upprättelse. Det är en Guds kraft till ett sunt sinne. Ja, evangelium är det som förvandlar människan till både ande, själ och kropp. Och det är det här evangeliet som Gud har kallat oss att predika. Halleluja, halleluja. Halleluja. Hurra shambrezonias. Halleluja. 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 Åh, vi måste få tillbaka den sanna evangeliet. Vi måste få tillbaka den sanna Jesus. Vi måste få uppleva hans härlighet och hans underkraft på nytt. Halleluja. Prisa vare Herren. Halleluja. Halleluja. Hans nåd som verkar mäktig till mig. Käre Gud. En del talar om Guds nåd som det var någonting så snällt och stillsamt och religiöst. Men jag ska säga att när Guds nåd börjar verka, då kan det bli häftiga möten. Då kan det bli rena mirakelmöte. Halleluja. Därför att Gud har skänkt oss sin nåd i Kristus. Och när hans nåd börjar verka i oss, då börjar samma gärningar ske som skedde på Jesu tid. Därför att Jesus sa att den som tror på mig, han ska själv göra de gärningar som jag gör. Och ännu större ska han göra. Därför att jag går till Fadern och vad helst i beden om i mitt namn, det ska jag göra. På det att Fadern må bli förhärligad i sonen. Halleluja. Prisa vare Herren. Halleluja. Hans kraft är mäktigt verksam i mig. Och du ska inte tro att det avtar med åren. En del har ju den uppfattningen att det ska avta med åren. Jag har sagt nej tack. Det ska bara tillta. Det ska bara tillta. Det ska bara tillta. Därför att det står skrivet att vi ska gå ifrån kraft till kraft. Och vi ska stiga ifrån härlighet till härlighet. Ända tills vi träder fram inför Gud på Sion. Kära Jesus, halleluja. Så jag har bara en förväntan att det ska bara öka mer och mer. Halleluja, Guds närvaro ska bara öka mer och mer i våra församlingar. Halleluja, Guds kraft ska bara börja flöda allt starkare. Och vi håller på att tillvänja oss nu. Kära Gud, en del av oss är avvanda från Guds kraft. Så de springer på dörren när Gud manifesterar sig. Och jag brukar säga, hur i all världen ska de trivas i himmelen? För där må det väl vara kraft ifrån härlighetens tron. Kär, vi måste börja tillvänja oss. Och nu börjar Gud att manifestera sig. Därför att Gud håller på att förbereda den församling som ska vara med och triumfera i den här sista tiden. Halleluja. Halleluja. Och det är Jesus som är byggmästaren. Det är han som är byggmästaren. Det var Jesus säger i Matteus kapitel 16, vers 18. Att på denna klippa ska jag bygga min församling. Och dödsrikets portar ska icke bliva henne övermäktig. Halleluja, han bygger sin församling. Och du får vara med och bara nå det. Genom den gåva, genom den smörjelse. Och genom den mått av tro som Gud har gett dig. Så får du vara med och du får vara ett redskap. Och Gud använder dig och brukar dig för att vara med och bygga det som Gud bygger. Gud har inte kallat oss att bygga samfundsbygge. Han har inte kallat oss att bygga några kråkslott eller bygga någonting annat. Men Gud har kallat oss att samarbeta med Jesus Kristus som är huvudet för församlingen. Och vi ska bygga hans tempel. Halleluja. Prisa för det här. Jag är så utled på allt människoverk. Käre gode Gud. Och jag sa här på en morgonbön att en del har kört ner i så djupa hjulspår så att nu är det nere på navet. Det rör sig inte längre. Käre gode Gud. Men nu ska vi upp ur hjulspåren. Halleluja! Käre Gud. Halleluja! Halleluja! Prisa bara Herren. Halleluja. Kära Gud. Kära Gud. Arma församlingar som har hamnat där. Det blir tungt för pastorn att dra när den är nere på navet. Kära Gud. Allmänt tänk
när Gud får komma med sin ande, när han får komma med sin smörjelse. Du vet, en del skördetröskor i vårt land är ihoprostade. Kära Gud, det fungerar inte längre. Och det blir liksom en liten smörjelseskvätt på söndag förmiddag. Men det lossar ju inte på rosten. Nej, kära Gud, nu behöver vi få uppleva en riktig rundsmörjning utav våra församlingar. Så det kommer upp på julspåren. Så det börjar fungera. Så alla lemmarna börjar fungera. Så att smörjelsen får flöde från huvudet över hela kroppen ner av alla lemmarna. Halleluja. Oh, halleluja. Prisa vare Herren. Halleluja. Halleluja. Ja, det är så mäktigt här i atmosfären. Jag bara upplever att jag står här under Guds ande och Guds smörjelse. Och därför att Gud älskar oss i det här landet. Många gånger så känner jag, men Gud, varför ska jag behöva vara här i Sverige när det finns sådana behov? Där finns det sån öppenhet ute i Afrika, bort i Indien. Och där finns sådana möjligheter. Men det är så att Gud älskar oss här i Sverige därför att vi har sänt vårt bröd över vattnet i många år. Vi har sänt missionärer. Vi har sänt till nödlidande. Därför älskar Gud oss. Och Gud låter sitt bröd komma tillbaka. Och nu i ett möte här, jag tror det var i tisdags eftermiddag, då är Ezekiel Mosati predikade. Den här pojken som jag och Inger fick ta hand om. Pappan kom med honom som ett litet bylte. Han var ett par tre dagar gammal och han var döende. Och Inger kände bara att vi måste ta hand om den här lilla bebisen. Och nu har vi Ezekiel Mosati här. Han predikade i tisdags eftermiddag. Och jag måste säga att det var brunt rågbröd. Kära Gud. Det var krydda i det brödet. Halleluja, vi hade ett helt underbart möte då Guds ande och Guds härlighet kom över oss. Han hade ett budskap till oss att nu måste manteln komma över till nästa generation. Vi har haft Guds män i det här landet. Guds män som lever Petrus, Jan Gustafsson och mäktiga Guds män. Men Gud behöver en ny generation och manteln behöver komma över en ny generation. Så att en ny generation får uppleva den verkliga smörjelsen och kraften. Inte lite religiös vassle, men den verkliga smörjelsen och kraften. Som gör att vi kan vara med och skaka på byar och städer och samhälle i det här landet. Halleluja. Jag ska säga att evangelium, det är Guds dynamis. Guds dynamit. Det är sprängkraft i det verkliga evangeliet. Och det är det vi behöver. Halleluja. Prisat vare Herren. Halleluja, underbart. Halleluja. Samtidigt är det roligt, håller jag på att säga. Jag menar att vara med i det här trosäventyret. Jag har ju predikat, vet du, i Afrikas bush, Indonesiens djungler. Jag har predikat på platser som har varit Guds förgätna. Och det har varit så hett och fuktigt. Så efter ett par minuter har jag varit som en disktrasa. Men Gud har verkat. Genom sin nåd, människor har blivit frälsta, sjuka har blivit helbredda. Och jag ska säga, när vi är villiga att gå stad, när vi är villiga att stå till Herrens förfogande, när vi är villiga att öppna våra hjärtan för Herrens ande, när vi blir tillgängliga för den gudomliga kraften, då finns det inga omöjligheter, då finns det inga hinder, utan vi får uppleva att Gud bara bryter igenom. Jag har hört, vi ska inte säga bryter igenom, men Gud bryter igenom ändå. Halleluja. Halleluja. Prisa vare Herren. Halleluja. Halleluja. Och det är så underbart när Jesus bygger sin församling, så får också vi vara med. Gud har kallat oss till specifika uppgifter och tjänster. Och det dröjde inte så länge för jag förstår att Gud hade en tjänst för mig. Sedan när jag hade varit i Afrika i 3 år. Så blev jag inbjuden till Amerika. Och jag besökte en bibelskola där. Det var en sån härlighet på den här bibelskolan. Eleverna var så hängivna. Lärarna var så hängivna. När de samlades i bibelskolans kapell så var Guds Shekina härlighet där. Ja, jag hade inte upplevt det så starkt tidigare. Men Gud håller på att preparera mig för nästa period. Och han är så god, vet han vet vad han ska för oss. Han för oss till rätt plats i rätt tid. Ja, du är på rätt plats i rätt tid. Jag ska
Ska du säga det? Jag är på rätt plats i rätt tid. Jag är på rätt plats i rätt tid. Och där på den här bibelskolan fick jag uppleva en ny dimension utav Guds närvaro och Guds härlighet. Och så blir jag tillbakabjuden nästa år. Och jag hade möten på olika platser och jag var på bibelskolan. Då säger presidenten som heter Wade Taylor. Han säger, vi har känt att vi ska ordinera dig. Jag tror jag var redan ordinerad, för det blev jag väl på en gång. Lasse, du döpte mig i Nässjö badhus. Och så ska vi ha möte efteråt i IOGT-lokalen. Och när de skulle ha möte så bara kom Guds ande över allesammans. Och jag kommer ihåg Gösta Svensson som var där, en broder. Och han flyger fram till mikrofonen och säger, jag känner att vi ska avskilja den här unge mannen på en gång för evangelietjänst. Och så la de händerna på mig och de bad för mig och jag blev avskild. Men nu, några år senare på den här bibelskolan, så säger då ledaren för bibelskolan, vi känner att vi ska bara avskilja dig. Vi ska ordinera dig. Och det skulle ske en kväll. Och hela kapellet var fullspikat med folk där och eleverna var där. Och jag glömmer aldrig denna avskiljning, för den var inte utav den här världen, det må ni tro. Det var en sån gudsnärvaro. Och så skulle han avskilja mig. Och han hade bestämt sig för att han skulle avskilja mig som evangelist. Han ville liksom inte ta till någon mer. Men så när han skulle uttala det så blev det apostel. Nu, jag har ingenting för titlar. Utan jag tog mig på funktioner i Kristi kropp. En titlar. Men det blev apostel. Och så la han händerna på mig. Och Guds ande kom över oss. Avskiljningen slutade. Ja, jag lämnade klockan 12 på natten och det fortsatte fortfarande. Många var helt under Guds ande och Guds kraft. Det var en sån Guds närvaro. Så vilken ordination. Vi kan ordineras, men frågan är om himmelen ordinerar oss. Nu behöver vi predikanter, pastorer, evangelister, apostlar och profeter som är ordinerade ifrån himmelen. Halleluja. Prisa vare Herren. Gud har utvalt oss till specifika tjänster. Det står i Efesierbrevet kapitel 4, vers 11-12. Och han gav några till apostlar, andra till profeter, andra till evangelister och andra till herdar och lärare. De skulle utrusta de heliga till att utföra sin tjänst, att uppbygga Kristi kropp. Så Gud satte dessa underbara tjänstegåvor i sin församling. Han gav dem förmågan, han gav dem måttet av tro, han gav dem smörjelse för att de skulle kunna vara med och utföra sitt tjänarevärv, att uppbygga Kristi kropp. Och det här ordet skickliggöra, det är ett väldigt intressant ord, ett grekiskt ord som heter katartiso. Kan ni säga katartiso? Det kan betyda ganska mycket. Det här kan betyda utrusta, skickliggöra, forma, fullkomna, ställa i ordning. Och de gamla grekerna använde det här ordet när man talade om att göra i ordning ett skepp för en lång seglats. Då talade man om katartiso, att utrusta skeppet. Och mina vänner, vi är på en seglats. Och det kan vara stormigt ibland. Och det kan vara tufft ibland. Men tänk att han utrustar oss för hela seglatsen. Vi ska över. Han har inte lämnat sin skuta, mina kära vänner. Utan vi ska över. Och därför sände Herren både apostlar och profeter och evangelister och herdar och lärare för att vi ska bli så utrustade så att vi kommer över. Halleluja. Vi använde också det här lilla ordet när det gällde att utrusta en armé. Se till att armén hade allt vad de behövde när det gällde mat och dryck och vapen och utrustning, när det gäller klädsel och allt vad de behövde, så använde grekerna det här ordet katartiso när det gäller att utrusta en armé. Och ni ska inte tro att Herren sände sin armé i den här världen mot en fruktansvärd fiende utan att utrusta armén. Och jag tror i den här tiden vi lever i så utrustar Gud sin armé. Och hans vapen, det är mäktiga vapen. Halleluja.
Det är sådana mäktiga vapen när vi kan bryta ner tankebyggnader och höga bålverk som uppresas mot kunskapen om Gud. Och vi kan ta alla slags tankefunder till fånga och lägga dem under Kristi lina. Vi har mäktiga vapen. Ska vi säga det? Vi har mäktiga vapen. Halleluja. Guds armé kommer att triumfera. Jag är med i en triumferande armé. Jag är inte med i någon nederlagsarmé. Jag är inte med i en armé som håller på att snacka om nederlag. Kära Gud, det är så många kristna som går omkring. Ja, vi vet inte hur det ska bli. Ja, jag tror vi går under hela församlingen. Ja, det är så eländigt nu. Så nu kommer det inte så många till gudstjänsten längre. Nej, vi får sluta med det här snacket i Jesu namn. Och börja tala om den segrande armén. Herren utrustar sin armé. Vi ska vara med och uppleva de största segrarna i hela församlingens historia i de här sista dagarna. Ja, jag menar, nu blir ju, var det 200 000 frälsta varje dag. Så det är väl seger, va? Halleluja! Det är bara vi måste se mer av det i vårt land. De använder också det här ordet när det gäller att ställa ordning i en stad som hade upplevt anarki och kommit helt i oordning och i kaos. Då använder man också ordet katartiso för att ställa i ordning så att allt kom på rätt plats. Och vi håller på nu mycket med pastorseminarier, ledarseminarier. Vi håller på att ställa i ordning så allt kommer på rätt plats. Så att varje tjänst kommer på rätt plats. Varje funktion kommer på rätt plats. Så att det blir ordning i Guds hus. Så att vi får slagkraft i våra församlingar. Det går inte att uppleva segrar när det är oordning i församlingarna. När det är kiv. Och när det är osämja och när det är sprit hit och sprit hit, då går det inte att få någon slagkraft. Men Gud håller på genom sina tjänstegåvor att ställa i ordning i församlingarna så vi får rätt person på rätt plats. Och vi får uppleva att vi kommer i en smord funktion tillsammans för att vara med och utföra det som Gud har tänkt sig. Halleluja! Slutresultatet. En Guds boning har skrivit. Efesierbrevet kapitel 2, vers 21-22. Genom honom fogas hela byggnaden samman och växer upp till ett heligt tempel i Herren. I honom blir också ni uppbyggda till en Guds boning genom anden. Det här är Guds tanke. En del fattar inte vad Gud håller på med. Ja, man håller på att fjanta lite hit och dit, då blir det inte mycket med det. Men vi måste bygga som visa byggmästare, säger Paulus. Och vi ska inte bygga med trä, hö och strå. Mänskliga prestationer, mänskliga program, människoverk. Det kommer att brinna en dag. Men vi ska bygga med guld, silver och ädla stenar. Halleluja. Och vi ska se till att stenarna kommer på rätt plats. På en del håll så ligger stenarna kringspridda. Ropa lite halleluja där och lite halleluja där. Men ingen ordning på det hela. Och sen är det liksom allmänt lite diffust och ordning. Men Gud håller på att ställa sitt hus i ordning, mina kära vänner. Halleluja! Och när vi får ordning i Guds hus, vad händer då? Då kommer härligheten. Kära Gud. Halleluja! Det var ordning i tabernaklet, mina vänner. Det var ordning i templet, mina vänner. Altaret på rätt plats. Vattenbadet på rätt plats, ljusstaken på rätt plats och rökesaltet på rätt plats, förlåten på rätt plats och arken på rätt plats. Och när vi får ting på rätt plats, då så kommer Gud att börja manifestera sig. Han kommer aldrig att stadfästa något människoverk, men han endast stadfäster det som är byggt efter hans mönsterbild. Halleluja. Ora Shambrivenias, halleluja. En Guds boning i anden, halleluja. Åh, helt underbart. Tänk att vi är en Guds boning i anden. Vi är levande stenar som är sammanfogade tillsammans. För att vi ska harbergera den heliga ande. Och vi ska harbergera Guds härlighet. Och vi ska harbergera Guds kraft. Så att Gud kan börja manifestera sig mitt ibland oss. Halleluja. Prisa. Ora Shambrivenias. Ora Harimigeni. Ora habrejendo. Halleluja. Halleluja. Det är det här vi håller på med. Vi bygger inte lite si och så.
Vi har fått en underbar mönsterbild, en underbar ritning, och vi bara bygger och bygger och bygger, halleluja. Och så får vi uppleva hur Herren börjar komma och sanktionera. Vi har haft helt underbara möten, helt underbara seminarier. Jag kan bara nämna om Uganda, jag var ju där nu bara för några veckor sedan. Vi hade möte i Soroti först, och kyrkan var helt packad. Och det var en sån Guds närvaro. Så jag tänkte, käre Gud, här bygger det efter ritningen. Här bygger det efter mönsterbilden. Och vi upplevde sånt underbart möte. Då Gud kom och verkade, sjuka blev helbrejda. Och de prisade Herren. Så får vi till Lira, där vi hade ett seminarium. Och sista lördagen, då sa han, ska vi smörja alla ledare med olja. Jag tror på olja. Jag vet inte det, men jag tror på olja. Härligt med olja. Och så smorde vi dessa resliga ledare i Uganda med olja. Och hela atmosfären blev som elektrifierad. Och dessa resliga pastorer, det föll som furor till golvet. Vi har inte furor i Uganda, men i alla fall. Kära Gud. Och det kom en sån härlighet, en sån ande. Därför hela veckan hade vi sysslat med att bygga efter mönsterbilden. Bygga som Guds ord säger. Och sen hade vi ett härligt möte på söndagen då de samlades i kyrkan och Gud uppenbarade sig. Men jag tror att tiden är inne, mina kära vänner, då vi ska få uppleva på nytt i vårt land att Herrens härlighet börjar att trona ibland sitt folk. När hans härlighet börjar trona, då behöver vi inte vänta på några storpredikanter. Kan du tänka dig det? Kära Gud, då kommer Gud att använda dig. Då kommer hemmafrun och lägga händerna på din sjuka. Då kommer snickaren att driva ut onda andar. Halleluja. Då kommer sömmerskan att profetera. Halleluja. Det är det Gud har tänkt sig. Och det är så viktigt att vi ser mönsterbilden. När jag hör på vissa tjänster så lyfter de bara fram sin tjänst. Men jag tror att Gud har lagt ner något i den apostoliska. Där vi ser hela mönsterbilden. Vi ser hela mönsterbilden. Vi ser evangeliets förkunnelse. Vi ser också nådegåvorna. Vi ser andra manifestationer. Vi ser allt sammans. Därför att Gud har en mångfald. Och Gud ska låta hela sin mångfald bara flöda fram. Så att vi får se hela Kristi fullhet manifesterad. Halleluja. Ora shambrivenias. Far, jag bara tackar dig och prisar dig. Nu ska vi bara resa oss allesammans. Och vi ska bara tacka Herren tillsammans. Att Gud bara får sin vilja fram i vårt land. Att Gud bara får sin vilja fram i våra församlingar. Att Gud får sin vilja fram i våra missionsarbete. Att vi får bara fortsätta bygga som Herren har tänkt sig att bygga. Därför nu bara längtar vi efter att Herren ska uppenbara sin härlighet. Vi bara längtar efter att vi ska få skåda honom ibland oss. Vi bara längtar efter att Jesus ska bara gå fram och startfästa ibland oss. Ska vi bara lyfta våra hjärtan och våra händer till Herren. Och Fader, jag bara tackar dig. Och jag bara tackar dig för din närvaro här idag. Och jag bara tackar dig Fader i Jesu namn. För att du gör något så underbart ibland oss. Tackar dig Fader i Jesu namn. För alla dessa underbara smorda tjänstegåvor. Som du har ställt fram. För att vi ska vara med och skickliggöra det heliga. Och jag bara tackar dig Fader i Jesu namn. För att vi ska komma i en stark funktion. I den här sista tiden. Och vi ska vara med och bygga på ditt tempel. Och tack. Att slutscenen ska frambäras under jubelropet. Och någon må vila över den. Far, jag lovar dig. I Jesu namn. I Jesu namn. Ora. Ora sambrivini. Ora shakama. Ola machakwa. Ora masambrivini. Ora makatulevi. Ola bashabrizonia. La bigodia sambrivini. Ora masandua. Ora mesendua. Jag och mitt folk, säger Herren. Jag vill att ni ska öppna era ögon och se vad jag gör. Jag håller på att utföra ett verk. Och det är ett verk som kommer från mitt eget hjärta. Och det som är vilja att samarbeta med mig ska få vara med och bygga. Ja, ni ska få bygga efter den mönsterbild jag har gett. Jag kallar i detta här landet tjänare och tjänarinnor. Så vill söka mitt ansikte. Lyssna in min röst. Och se och förstå hur jag vill att mitt verk ska byggas. Och se när ni bygger efter det som jag visat. Ja, det jag visade
Mose på det heliga berget. Och det jag visade Paulus när han var uppryckt inför mitt ansikte. Jag ser dessa som vänder sig till mig och söker mig. Ska jag visa sig Herren att bygga. Och när ni bygger efter min mönsterbild och min ritning. Ska jag komma till mitt tempel. Jag ska komma i min härlighet. Och jag ska uppenbara mig på nytt. Och ni ska bara veta att jag är en levande Gud som är med i mitt folk, säger Herren. Amen. Halleluja. Ska vi bara sjunga namnet Jesus. Det är han som är fokus. Det är han som är byggmästaren. Det är han som är huvudet för församlingen. Låt oss bara lyfta våra hjärtan till honom och sjunga namnet Jesus. Halleluja. Namnet Jesus. Sköna namnet Jesus. I halleluja, vi bara lovar dig, vi ärar dig, vi prisar dig. Far, vi lovar dig barn, vi prisar dig för din härlighet. Och vi lovar dig för din underbara närvaro Gud. Far, vi bara lovar dig för att du vidrör oss Gud. Ta du smörjer våra hjärtas ögon Gud. Ta vi ska se som vi aldrig har sett tidigare. Ta vi ska höra som vi aldrig har hört tidigare. Far, jag bara tackar dig för att du smörjer redskap här i eftermiddag Gud. I förmiddag tackar du bara smörjer redskap Gud. Så ska bli användbara i din hand Gud. Ta du smörjer apostlar, du smörjer profeter. Ta du smörjer evangelister, ta du smörjer herdar. Ta du smörjer lärare Gud. Ta du smörjer ditt folk Gud. Och jag bara tackar dig för att ditt folk ska dra ut i stark tjänst Gud. Far, jag bara lovar dig, kämre zonia. Ore kämre veni, lembre zoni, lajdi veni, lembre zono. Ore kämre veni, lembre zoni, lajdi veni. Ore ve sembre veni l'ambrezoni alai di veni. Ore ve sembre veni l'ambrezoni alai di veni. Ore ve sembre veni l'ambrezoni alai di veni. Ore ve ne me shomboro seni al si breveni. Ore meni ana vada la meni. Halleluja. Bara uppleva att Guds mantel faller över människor här den här förmiddagen. Guds mantel faller över dig just nu. Guds mantel faller över dig till tjänst. Du kanske har tänkt att tiden är över för mig. Finns ingen möjlighet för mig. Jag kan inte komma i någon tjänst igen. Bara uppleva att bara Guds mantel faller över dig just nu i Jesu namn. Och du får mottaga en ny styrka, en ny smörjelse för att komma i funktion och i tjänst. Ja, halleluja, över hela salen här så upplever jag bara att Guds mantel faller, Guds mantel faller, Guds mantel faller. Och Gud ska använda dig, Gud ska bruka dig. Och du ska få uppleva att det kommer, halleluja, en ny tid för dig. Att du får tjäna Herren med glädje i ditt hjärta. Prisad vare Herrens underbara namn. Ora shamre venias. Halleluja, halleluja, halleluja. Prisad vare Herren, halleluja. Halleluja. Kan inte sjunga den här kön, se Guds härlighet. Kan den här komma till oss nu. Se Guds. Halleluja. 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 Och vi bara lovar dig, halleluja, vi är bara här inför Guds ansikte. Vi bara sjunger någon kö till innan vi slutar. Halleluja, frågan om de kunde när kön se Guds härlighet.
Se Guds härlighet, se Guds härlighet, se Guds härlighet komma ner. Se Guds härlighet, se Guds härlighet. Vi bara lovar dig Jesus, vi bara ärar ditt underbara namn. Vi bara tackar dig, vi prisar dig, vi lovar dig. Halleluja, halleluja. Se Guds härlighet komma ner. Halleluja.